Vad är det du kan tänka dig bli av med först? Bärbara datorer. Jag tycker tvn här, ja. Tvn står på Gudfar. Men PS4 är ju ditt. Ja, men jag vill ha det kvar. Jag kan sälja det här, kan jag sälja. Varför säljer du det inte? Därför då lär jag byta hårddisken där. Och så går jag och köper ett nytt PS4 sen. Varför går du och köper ett nytt PS4 när du sitter hos kroppen? Därför jag säger det. Jag har sagt det rakt upp och ner. Vad är det som gör att det är så sjukt viktigt med PS4 när ni sitter i en situation där ni ska bli tvungna att bli vräkta från lägenheten för att ni har skulder? Då blir det ju så här märkligt. Men kan du bara förklara? Nej, jag tänker inte förklara. PS4. Jag har sagt det rakt upp och ner. Och så, Nathalie. Uppsträckt inför tavlan. Vi börjar med inkomsterna. Det är 14,7. Och av dem så är det inte speciellt mycket på boende. För det är ju Pierre som står för det. Mest betalar du bredband och hemförsäkringen. Så det är 600 som du får smacka upp där ändå. Men sen kommer ju det här matkontot. Det är enorma summor du faktiskt lägger på mat. Totalt 11 500 kronor. Du äter upp 91% av din lön. Det är inte lite pengar. Nej. Transport, så tänker man att här borde ju vara nollat. Du har ju ingen bil och ingen körkort. Nej. Men du pressar uppenbarligen lite drivmedel ändå. Soppar för Pierres bil. Och sen maxa taxiresor här. Så att det blir faktiskt 1400 på transport. Kläder, det verkar vara någonting som du gillar att shoppa. 1200 kronor på kläder. Sparande. Noll och ingenting. Vidare till övrigt. Ja, där är det inte noll och ingenting utan precis tvärtom. Vi hittar C More, Netflix, det är via Play, iTunes, datorgrejer, gymkort. Dröker upp 2000 kronor bara varje månad. Och sen så är det allt ifrån Lekland och hotellräkningar, systemet, apoteket och så vidare. Alla de här spontana inköpen landar till slut på 7100 kronor varje månad. Vi har ju en kategori kvar trots allt. Lån. Och jag antar att det är därför du är lite orolig nu. Det är 22 skulder totalt. Bara 4 stycken hos kronofogden och resten hos inkassan. Vi har det här, alltså Intrum Justitia, det är någon mindful training. Giro, Telia, Sergel, Kom Hem, det är Gotia Inkasso och H&M. Milux, Gotia Inkasso, Avida Finans, Gotia Inkasso, My Safety, Silio Kapital, Klarna. Och sen är det ett återkrav på CSN. Det är ingen dålig skörd. De här skulderna kostade 23 200 kronor varje månad. Jag visste att det var dåligt, men jag visste inte att det var så här. Mycket pengar. Med 14,7 in och 23,2 här så fattar man direkt att det här är ju... Bax, hur sjunger du om det? Men du får räkna på hur mycket det är jämfört med din inkomst av 14,7. 46. Nästan, 45 000. Det går back 30 300 kronor varenda månad. Ja, hallå. Ni får hälsa då. Ja. Hej. Jesper. Ida. Hej. Vet, Ida kommer hit där från IN Stables. Ja. Och situationen är den. Vi har ju precis tittat på dina totala skulder. Ja. Enkelt uttryckt. Du har inte råd att ha kvar hästarna. Nej, det är jag medveten om. Och det är inte så att jag eller Ida eller Patrik är the bad guys i det här fallet. För det är ju trots allt du som har satt dig i den här situationen. Ja, ja. Vet också någon som vet hur mycket hästarna är värda? Ja. Jag har kollat upp hästarna och sett tävlingsresultat och så vidare. Och stoet skulle vi kunna sälja med någon start bara mellan 65 och 85 000. Tvååringen, den borde gå mellan 25 och 35 000. Så du tänker i runda slänga 100 000 som du bedömer för båda hästarna och skulle kunna få ut? Ja. Ja. Men det är inte ens att fundera på. Hästarna flyttas inte. Hur menar du då? Nej, hästarna, alltså, hästarna hålls utanför detta. Hästarna är inte inblandade i detta. Vad menar du med det? Att de inte är inblandade i det? Det är med allra högsta grad. Ja, men hästarna, alltså, oavsett vad, så hästarna rörs inte. Det är din pappa som står som ägare på hästarna. Ja. Och vi har varit i kontakt med din pappa och han har gått med på att sälja dem. Nej, för att rätta upp situationen. Det har han inte. Vi har varit i kontakt med honom och han har sagt ja till det. Ni kan packa ihop och dra härifrån. Sätter ni foten i huset en gång till så kommer jag polisanmäla er. Packa ihop och försvinn. Hästarna rörs inte en jävla meter. Okej, det vet ni jag. Okej, vänta. Jag säger okej. Hej, vänta. Vi ska inte röra hästarna. Vi ska inte röra... Polisanmäl er allihopa! Jag fick svar!
Hej. Tjena. Hej. Hur är läget idag då? Det är bra. Det jag ska göra nu är att visa Klara hur det ser ut ett vanligt dygn i hennes liv. Hon går ut minst en gång, oftast två gånger per vecka i snitt. Och då är det inte bara att hon går ut, utan då börjas det med förfest, det köps nya kläder, det slösas pengar på drinkar, inträden och taxiresor. Och hur mycket det här blir i slutändan, det är absurda summor. Vad tror du en sån här middag går på då? 250 säger jag. Sen var det lite tillbörd, 250 säger jag. Nu har jag ingen femtlappar, så är det okej om vi säger 300 då? Kostar de här då? 400. 400, 400. Ja. Vi är uppe i 1100. Då har du inte ens börjat in ute ikväll. Och sen så tycker jag vi fortsätter då. Vad händer sen? Sen bär du ut på stan eller? Ja. Ja, men då går du ut. Ja. Ja. En sån här drink, vad kostar den? 120 kanske. 120 gånger 3? 360. 60. Ja. Och sen har du ju vanligtvis inträde i garderob. Ja, 120. Ja, upp i 480. Ja. Och sen så sa du att det händer då och då att det blir en din taxiresa också. Ja, då lägger vi på en hundring där då. Det är 580 kronor då. Uppe i vad då? 1700. 1,7. Och 1700 kronor senare så vaknar du upp dagen efter med lite bakfylla, lite ångest. Och vad gör du då? Jo, då dämpar du det genom att gå ut och shoppa. Den där skulle jag kunna tänka mig. Och sen den röda skulle jag kunna tänka mig. Någonting mer eller är det här normal inköp? Ja, men det är typ så här. Alltså, ungefär på den här nivån. Precis, sen börjar jag få lite ångest. Klara är ett typexempel på hur snett det kan gå i vuxen ålder när man kommer in fel från början med sin ekonomi. Hon tog sin första kredit som 18-åring och då visste hon inte ens att det var en kredit hon tog. Och därefter har det bara fortsatt. Om vi skulle sammanfatta då, för nu med de här 600 så är det 2 och 3. Ja. Så 2300 gånger 52 veckor. 119 600 kronor på ett år. Och då kan du dubbla det där om du går ut två gånger. Ja, Sandra och Jimmy, det är dags att se sanningen i vit ögat vad gäller er ekonomi. Mm. Vi börjar med inkomstsidan. Där har vi ju CSN, bostadsbidrag, barnbidrag och visst underhåll för dig Sandra. Och sen aktivitetsstöd för dig Jimmy. Så totalt har ni 35 200 kronor in i hushållet varje månad. Mm. Och så kommer vi då till utgifterna. Och då börjar vi med boende. 5 400 kronor. Så ja, du kan ju sätta upp det på dagen. Matpotten. Det är 9 900 kronor varje månad. Det är väldigt mycket pengar. Så har vi transportkostnader. 5 600 kronor kan ni sätta upp. Klädpott. 3 300 kronor i snitt varje månad. Sparande. Hur mycket sparar ni i månaden? 0 kronor. Noll kronor, det var snabbt marscherat där tyvärr. Övrigt potten då? Det är teknik, det är heminredning, det är SIG, barnomsorg och x antal abonnemang som Netflix, Viaplay, Spotify. Bara din del, Sandra, av den här konsumtionen är 11 500. Totalt är det 16 200 kronor. Mycket sedlar. Mm-hmm. Det är mycket sedlar. Ja, som ni märker så börjar den här budgeten redan nu bli riktigt ansträngd. Men vi har ju tyvärr en kolumn kvar där det står lån. Mm. Jimmy, du hade ju lite skulder sedan tidigare innan ni blev tillsammans, eller hur? Ja. Sen började med att ni gifte er och där blev det ett lån till som ni tog, 100 000 kronor direkt. Och sen har vi lån på lån som har tagits för att bekosta de tidigare lånen. Och det är Crento, Credigo, Credway, Easy Credit, Frogtail, Nordea. Alltså jag kan hålla på här till imorgon. Alltså den här listan går över två sidor. 76 000 i månaden. En del i mig vill bara ge upp och bara skita i allting och bara dra liksom. Det känns lite som en dröm. Jag vet inte hur det kan vara så mycket. Och att skuldkategorin blir så hög beror på att det inte finns några avbetalningsplaner för dina skulder, Jimmy. Och bara de uppgår till 32 800 kronor av de där 76 000. Ja. Det där var en kalldusch. Då återstår det en viktig sak och det är att räkna ihop alla era kostnader per månad. Så varsågoda. Jag ska tippa på 120. 116 400 kronor. Det betyder ett underskott på 81 200 kronor på en månad.